Oj. Ska vi kolla? Va? Ska vi kolla sen? Ja. Sälle kommer nu. Nej! Nej! Kom nu Sälle, bit ihop. Skönt. Jag förra hoppade hon flera gånger då. Ja, det är kontrollerat. Ja. Det är inte mina planer, nej. Det är bara att gnugga på då. Ja. Kom igen. Här borde vara all för nu. Nej. Nej. Nej på min plogning. Mm. Men det ser bra. För det är bra stil. Mm.